I alla de här tre delarna så kan man ju följa då en människa som har dött, som har brutit upp, som har rest iväg. Det är lätt att se det som, det är lätt att läsa in det som om det vore din mamma som nämns då någon gång. En kvinna. Det kan vara någonting annat också. Den här personen är mer levande än vad vi levande är. Ja, då blir jag ju helt svarslös naturligtvis. Det tycker jag låter väldigt vackert. Alltså. Är hon det för dig? Ja, ja, nu finns min moder med i det förlorade ordet bland annat. Och framförallt naturligtvis i dimman av allt. Tidigare var hon ett hon. Nu är hon ett du. Ett du som man annars kanske mest använder i kärleksdikter då. Men det är väldigt personliga texter, men de får ju aldrig bli privata. Utan det här handlar naturligtvis om allas föräldrar, allas mödrar som lämnar och som går bort. Hon kommer tillbaka. Ja, men för det övergivna barnet, alltså arketypen att vara helt ensam i världen, där kommer alltid mödrarna tillbaka naturligtvis. Självklart. Hur är din bild? Hur är poeten Bruno Öjers bild av döden? Ja, den är väldigt mångfacetterad. Jag har ju sysslat med det ämnet. Det har ju världslitteraturen gjort ända sedan någon stod och framförde dikter eller satte dem på pränt. Det här, vad som är intressant är naturligtvis rädslan för den stora resan, nämligen döden. Jag har varit där ett antal gånger kan jag säga, och vad jag upplevde då kan jag inte sitta och berätta i tv helt enkelt. Det går bara inte. Ser du dig som en sorts gränsgångare då, som poet? Ja, definitivt. Poeten har alltid varit en Hermesgestalt, mytologiskt sett. Du har sagt då någon gång med Lorca att dikten måste ha ett sånt duende. Mm. Den här mörka tonen, den här mörka rösten som ligger där och hörs hela tiden. Hur är ditt eget duende? Jag tror det handlar om att jag är en stark personlighet, att jag låter ingen kränka min självkänsla. Alltså raka motsatsen till det Lorca pratar om, uttrycket duende, är ju reklamindustrin, hela den här underhållningsvärlden. Alltså. Den ironi som har styrt det så kallade kulturlivet i många år. Har konsten inte duende, det vill säga, vad ska man säga, starka svarta ljud förankrade långt ner i vårt undermedvetna och i jorden, så är det ju inte konst överhuvudtaget, det är inte litteratur. Det är några som leker författare. Det är självklart.